God eftermiddag. Kommer vi med en rapport om en brand i ett flerfamiljshus i Västertorp i södra Stockholm. Räddningstjänsten och polisen larmades dit till en fullt utvecklad brand. Det ska då röra sig som sagt om ett flerfamiljshus. 8 enheter ska vara eller ha varit på plats och man har också rökdykt för att säkerställa att ingen är kvar i huset. Vi har nu med oss Tommy Wollberg från räddningstjänsten, Storstockholms brandförsvar. Tack för att du är med i sändningen. Ja, vad kan du berätta om branden i Västertorp? Ja, vi fick in ett samtal från SOS klockan 13.34. Vi fick uppfattningen att det var en brand i flerfamiljshuset och mycket riktigt vid framkomst så fullt utvecklad brand i nedre botten i detta hus. Vi påbörjade räddningsinsats med rökdykare och vi har varit 3 stationer och ledningsbilar från Johannes på plats där. Jag sa 8 stationer, vi hade uppgifter om det, men det är lite färre än så då, eller? Ja, 8 enheter, 8 brandbilar, men 3 stationer och 2 ledningsbilar har vi varit på plats. Har man behövt evakuera intilliggande lägenheter eller lokaler? Jag har ingen uppgift för det faktiskt, jag har inte fått det från räddningsledaren. Och vad är status nu klockan 2:10? För det här larmet kommer ju in strax efter 13:30 då. Ja, det är riktigt. Jo, men vi håller på att avveckla där nu. Vi har släckt ner branden med hjälp av rökdykare och håller på att ventilera i huset där nu. Finns det några uppgifter om skadade människor? En person ska vi ha lämnat över till sjukvården för observation. Jag vet ingen status på den personen. Och det har alltså brunnit i den befintliga lägenheten bara eller har det spridit sig till andra runt om där? Den uppgiften jag har så är det någon form av lokal i, ingen lägenhet utan någon form av lokal på nedre botten och rökspridning i fastigheten men ingen brandspridning. Finns det risk, nu har ni branden under kontroll men finns det risk att den sprids eller blossar upp igen? Vi kommer vara kvar och se till så att det inte ska finnas någon risk för att det återantänder. Just det. Och runt om där då är det tal om några avspärrningar eller så för trafik eller framkomlighet i området? Det får polisen svara för. Jag har ingen uppgift på det om vi har spärrat av stora områden eller inte. Nej. Jag förstår att det är tidigt att säga nu men finns det några indikationer på hur den här branden kan ha startat? Har ni fått några sådana uppgifter? Eller vad? Nej, vi har inte fått några uppgifter om det och det blir polisiär utredning senare.